En ny modell från Volvo visades upp på bilsalongen i Paris 1966. Volvos nya personbil, typ 144, ser alltså ut så här. Volvo har lagt ner över 150 miljoner på projekteringen av bilen som börjar lämna monteringsbanden i Torslandaverken idag. 144 är en fyradörrarsvagn med tjänstevikten 1240 kilo. Längre, lägre och bredare än Amazonen. Säkerhetssynpunkterna har fått spela en stor roll vid utformningen. Passagerarna sitter inbyggda i ett skal av kraftiga balkar och störtbågar. Bilens fram- och bakpartier har däremot konstruerats som sega energiupptagare vid häftiga stötar. Lägg märke till hur passagerarutrymmet i den här provvagnen som körs rakt emot en betongvägg förblir intakt efter kollisionen. Direktör Gunnar Engelå, när kan man köpa den nya stora Volvon? Den första vagnen lämnar bandet och våra fabriksportar den 19 augusti. Vad kommer den att kosta på gatan? Den kommer att kosta cirka 19 000 kronor på gatan. Förutom en ny tvådörrarsmodell presenterades i juni 1967 en ny femdörrars herrgårdsvagn, Volvo 145. Och 1968 var det dags för nästa bilmodell, 164. Så här ser den alltså ut. Från sitt hjulbas, karosslängd och kylagrill så överensstämmer den i de yttre grunddragen nästan helt med föregångaren 144. De egentliga nyheterna finner man först när man så att säga lyfter på locket. Motorn är en ny 3 liters sexcylindrig konstruktion på 145 hästkrafter utrustad med bland annat förvärmd insugning, avgasrening och växelströmsgenerator. Tvåkretsbromsar, ny bakaxel och växellåda. Och ny styrväxel hör också till de finesser som döljer sig under skalet. Interiören vittnar om att Volvo nu tagit steget upp i lyxklassen. Man har till exempel slopat vinylklädseln från Amazon och 144-serierna. Bakrutedefrostern har bytts ut mot eluppvärmd ruta. Upp i lyxklass går man också när det gäller priset. 164 finns i fyra varianter. Den billigaste kostar drygt 24 000 och den dyraste drygt 28 000 kronor. Med Volvos nya 164 har svensk personbilsindustri presenterat tre nya typer inom loppet av 2 år. Volvos 140-serie blev Nordens mest sålda bil 1971 och försäljningsframgångarna fortsatte i USA. Hela 1 351 000 bilar av 140- och 160-serien tillverkades fram till 1975.